Marcus, premiären avklarad. Yes. Blev förlust mot Öster. Vad är dina första tankar så här efter matchen? Nej, det är piss. Det är en match vi inte ska förlora, så det är jävligt tråkigt. Det kändes som att det var en ganska jämn match med mycket kämparfotboll åt båda håll. Hur upplevde du matchen? Matchbilden? Ja, men det är ju så. Det går inte att spela så bra på plan heller. Liksom. Utan det är små misstag som gör att leder fram till deras 1-0-mål. Tyvärr så studsar bollen deras väg idag. Så. Hur upplevde du deras mål? Ja, vi tappar bollen på kanten. Jag vet inte om det är ett misslyckat uppspel. Han kommer från kanten och just som man ska rensa undan. Där står tre av deras gubbar. Och jag vet inte riktigt vad våra andra spelare är. Men... Hur kändes det att spela på den här planen överlag? Ja, det är första gången vi är ute på den. Så det var väl lite, det är lite bumpigt sådär. Men det är båda samma för båda lagen. Så det... Finns det någonting du kan ta med dig från den här matchen och in till nästa match mot Jönköping? Det är ju hyfsat stabilt bakåt, det är det ju. Liksom. Det är egentligen det enda vi släpper till. Resten är ganska lugnt, känns det som. Så vi får väl fortsätta på det. Vi har spelat bra försvarsspel hela säsongen och hela försäsongen, som man säger. Så. Är det någonstans ändå skönt att premiären är avklarad och att serien är igång? Ja, det är klart att det är det.